Psykologin bakom tacksamhet. Förvandla ditt liv med en positiv inställning. Att förstå tacksamhetens psykologi kan vara början på en livsförändring. Tacksamhet stimulerar en positiv inställning och leder till personlig tillväxt. En positiv inställning kommer inte bara att förbättra din mentala hälsa, men också stärka dina relationer och hjälpa dig att uppnå dina mål. Forskning visar att människor som utövar tacksamhet tenderar att vara lyckligare, mindre deprimerade och har en större känsla av välbefinnande. Att utöva tacksamhet regelbundet kan omvandla ditt liv. Det förbättrar din sömn, minskar stress och ökar din energinivå. Genom att anamma tacksamhetens psykologi kan du förändra hur du ser på världen och ditt liv. Detta leder till en mer givande och meningsfull tillvaro. Slutligen, genom att förändra ditt sinne kan du förändra ditt liv. Omfamna kraften i tacksamhet och upplev den positiva förändringen.